Heter du? Viktor. Var kommer du ifrån? Stockholm. Nu ska du starta ungdomsvasan. Hur känns det här då? Det känns lite läskigt. Det är första gången så att det är lite pirrigt. Hur långt ska du åka? 3 kilometer. Vad är det för kul med skidåkning då? Jag tycker att det är kul för att alltså, man kan använda sin egen kraft liksom för till nästan vad som helst, sen hur fort som helst. Ja. Man använder det ensamt. Jag gillar så här lite så här självständiga sporter. Så att... Har du åkt mycket skidor i Stockholm? Ja, rätt så. Lycka till. Tack. Jättekul, förutom att jag fick lite skavsår på slutet. Aj då, men du kämpar i mål ändå. Ja. Händer något speciellt på banan? Ja, det var en kille som råkade köra in i mig så att jag blev stannad i några minuter. Men blev du inte skadad? Nej, jag försökte hjälpa honom upp så det blev lite mer som... Vad snällt gjort. Ja, tack. Hur var det liksom, var det backigt tyckte du eller hur var banan? Jag tycker att det var rätt så backigt, inte så himla plant. Alltså, nästan lite backar hela tiden. Men det gillar jag tycker att det är kul med uppförsbackar och nedförsbackar. Vad bra. Vad ska du göra nu då? Nu ska jag nog försöka fira att jag i alla fall inte kom sist. Vad härligt. Du har klarat 3 kilometer jättebra. Ja. Kommer du tillbaka nästa år? Ja, det får vi hoppas.